med legenden. Martina och Kodjo och Kakan som är här idag, och vi har nu fått hit morgonens gäst som är här för att han bor i skogen. Välkommen Thomas Backlund! Tackar. Jättevälkommen Thomas. Okej, du bor, ja, vad fan ska vi börja? Ja, så här, hur bor du i skogen? Ja, man kan bo på flera sätt i skogen. Men vanligtvis antingen i tält. Mm. Eller i ett vindskydd. Och hur bor du? Alltså med en sån här vargkoja? Eller? Vadå vargkoja? Ja, mer som, ja, en människokoja liksom. Som man bara... Nej, men vindskydd blir sånt som någon har byggt. Ja, precis. Av stockar med mera. Precis, det är liksom en liten ände av civilisationen. Mm. Ja, hur ser ditt hem ut då? Är det vindskyddet eller tältet? Ja, det varierar. Jag flyttar ju på mig. Okej. Men Thomas, varför valde du att bo i skogen? För du har ju bott i skogen nu, vad är det, 5 månader? Ja, det är 5 månader. Precis. Vad var det som hände när du bestämde dig för att flytta från din lägenhet och bo i skogen? Bra fråga. För varje månad så hittar jag ju ett mer och mer rationellt svar på det. Mm. Men för att vara helt ärlig så finns det inget så här riktigt rationellt, utan det är mer liksom en väldigt så stark känsla av att det är rätt. För du har ändå haft tid att tänka nu. I fem månader. Ja, ja, man hinner tänka en del. Ja. Men har du sett den här filmen Into the Wild? Jajamän. Var det den som inspirerade dig? Eller sådde den ett frö liksom? Alltså man vet ju aldrig. Jag såg ju filmen innan jag flyttade ut i skogen. Mm. Fast inte så här direkt innan. Men nej, jag har ju sett den. Men du bor i skogen, I'm just saying. Ja. Men vad fick du din liksom, tankarna måste ju ha börjat gro någonstans. När var det du började tänka, fasiken, jag lämnar stan, jag ska bo under ett vindskydd? Det kom smygandes skulle jag säga. Och sen kom det som en uppenbarelse i januari. Vad gjorde du då? Då satt jag i en bil med min kompis Lukas och flyttade lådor. Ja. Och det är då tänker man ju som bäst när man gör någonting fysiskt. Mm. Och så snackade vi och så kände jag, nej, nu drar jag. Liksom, säger upp mig, gör en plan för att lägga undan lite pengar så man klarar sig. Ja. Och så kör vi liksom. Fan vad häftigt. Men hur ser ditt liv, hur har det sett ut då? Har du inte jobbat? Jo, fast inte åt någon annan. Nej, okej. Okay. Det var ju en del i hela grejen att jag tänker aldrig ha ett jobb åt någon annan igen. Det var en del av grejen. Liksom. Du vill vara självständig, egen. Ja. Absolut. Men... Okay, så vad väljer man för jobb när man bor i skogen? Jo, man programmerar. Okej. Okay. Mm. Gör du det i skogen? Jajamän. Oh my lord. Men vad gjorde du innan när du bara var en vanlig person som bodde i en lägenhet typ? Jo, då programmerade jag också. Ja, men åt någon annan. Ja, precis. Men är du liksom, skulle du säga att det här är en politisk act? Nej, det här är mycket mer bara en personlig akt. Mm. Men hur föddes tanken då? Liksom, för jag har också drömmar och mål och aspirationer i mitt liv. Men jag tror att det bästa med en dröm är att liksom, man behöver aldrig konfrontera den. Hänger du med? Det är skönt att bara ha det i bagageluckan och bara, ja, men jag alltid velat göra det här. Crazy idea. Ja, men ja, alltså, det är skönt att alltid ha den där tryggheten för att då vet du att du har det. Alltså, drömmar, när man uppfyller drömmar så då dör de ju också. Så. Exakt. Ja. Vad fick det jag ville döda din dröm? Jo, min kärlek till den. Den var för vacker för att leva. Mm. Men ja, så var, hur gick processen till det? Alltså det var flera saker jag ville liksom göra med mitt liv. Mm. Och delvis så hade jag liksom ett eget projekt som jag jobbade på. Som jag verkligen ville satsa på. Och delvis så ville jag liksom komma mycket närmare naturen. Mm. Och allt det här pekade åt samma håll. Mm. Och allting sa, se upp lägenheten, se upp den från jobbet. Och bara dra. Men du, låt oss prata lite grann om ditt hem då. Jag förstår att du flyttar och det är lite mobilt. Men hur ser det ut? Vad har du för grejer? Vad finns? Hur sover du? Vad äter du? Kan du berätta om hur det ser ut? Ja, alltså den lilla erfarenheten jag hade innan baserar sig på fjällvandring. Mm. Och då har du en ryggsäck, du har en sovsäck, du kan ha tält. Och ja, så har du lite kök som du kan laga mat på och sådär. Mm. Ja, ligga under lag liksom. Ja. Vad äter du för mat? Dödar du din egen mat?
Nej, det gör jag inte. Nej. Du åker till affären och handlar. Ja, visst. Ja. Så jag passerar genom samhällen. Ja. Det blir mycket konserver då, eller? Alltså, jag har ju försökt att äta så bra som möjligt. Mm. De första månaderna gjorde jag verkligen det. Mm. Vad menar du med bra? Eller hur? Jo, jag hade till och med en kokbok som var anpassad för skogslivet. The wild wilderness. Mm. Ja, ja, ja. Den går ut på att man lagar mat på en enda låga som man har då på sitt stormkök. Ja. Alltså. Så då lagade du goda middagar? Jajamän. Yeah. Och ja, nästan. Härlig lasagne. Ja, nästan. Ja, men det var riktigt tillagad mat. Ja. Sen tröttnade du på det, eller? Sen blev det mer och mer liksom enkelt. Jo, jag blev ju matförgiftad en sväng där. Och där någonstans så började jag liksom börja en process av att jag började förenkla. Men var inte det lite härligt att du fick känna att du levde? Det var superhärligt att ligga hjälplöst i skogen och bara uttorkad. Mm. Verkligen. Men vad tänker man då? Då måste du ha tänkt att det här var ju ingen bra idé. Alltså, att ligga uttorkad, för att vara matförgiftad är ju fruktansvärt. Mm. Det är hemskt. Och du kunde om man ligger i en härlig säng. Nej, precis. Hur var det att ligga i skogen ensam och uttorkad? Nej, men alltså, det var ju misär. Man åt ju någon ruskigt dålig salami där på kvällen. Och så vaknar man på natten och så känner man så här, oj, det här är inte bra. Och sen sätter det igång hela natten, ja, hela morgonen såklart, hela dagen. Gud. Det här var i maj, det var riktigt bra väder, det var soligt liksom. Ja. Och det är inte ens någon toalett att gå på. Alltså, hur ändå fördelen att man bara kan vänta sig om och kräkas bredvid sovsäcken. Whatever, jag flyttar väl lite senare då. Och ni är så taskiga. Fattar ni inte hur påfrestande det kan vara? Jo, det fattar vi verkligen. I hear you. Ja, ja, alla som har varit matförgiftade vet att det är fruktansvärt att vara i en fluffig säng. Så det här låter verkligen. Men det fanns inga så här second thoughts. Så tänkte du inte, nu flyttar jag tillbaka till stan. Nej, verkligen. Vad skulle han flytta? Har han sagt upp sin lägenhet? Men jag vill bara veta hur han tänker. Nej, Martina Thun. Nej. Men alltså, min stora fråga i den här är: är du inte rädd för djuren? Jo, på nätterna. Vilka djur är ett hot? Det fanns en räv som var ett ganska allvarligt hot mot mig ett tag. Utveckla. Den var i vindskyddet på nätterna. Var den? Get out of town. Oh, men vadå? Ville den sova bredvid dig eller äta din mat? Jag har en känsla att den stod och hängde och tittade och så tänkte den liksom så här: nej. Är han svag nog än? Nej, jag väntar ett dygn till. Nej. Men var, låg du då med ett öga och bara, gud, jag låtsas sova? Jag vaknade ju hela tiden. Ja. Alltså, han var inte blyg eller hon, alltså, jag vet inte vad det var. Nej. Och för det väsen och höll på. Liksom. Nej. Ja. Men alltså, men ett vindskydd är väl inte stort? Jo, det får ju plats kanske fem pers. Okej, så då var räven inne och bara böka runt. Ja, den letade efter käk liksom. Men kan den inte så stor? Men kan inte vara så. Nej, men kan det inte vara så att du flyttade in i rävens hem? Hänger du med? Absolut. Att den var lite så här, vad fan? Mm-hmm. Ni har era städer, ni har era byar och så nu ska du komma till my part of town. Ja, absolut. Så alltså, det här var ju hans turf eller hennes turf. Ja. Det var ju väldigt tydligt, för vi hade ju ögonkontakt ett tag och jag försökte ju jaga bort den. Ja. Men den stod bara och stirrade på mig som att vad ens vad? Tror den? Ja, lite tjafs liksom. Du ligger i en säck, för guds skull. Ja. Bara grow some fur. Men vadå, ni fick ögonkontakt. Ja, vad absolut. Sa du då till den? Alltså i skogen så säger man, jo, man pratar för sig själv, men med djuren så gör man läten, man morrar liksom. Gjorde du det? Ja. Stack han till slut då? Då tog den en liten lov runt. Jaha. Mm-hmm. Den är så kaxig. Ja, den kommer ju tillbaka direkt. Alltså. Men vadå? Alltså, räv, hur stora är de? Är inte de ganska små? Men som en katt som någon älskar väldigt mycket. Liksom. Mm. Ja, stor i växten, verkligen. Men du, hur slutade det här? Fick du flytta då, eller? Ja. Räven vann naturligtvis. Räven vann. Ja. Det tycker jag är bra. Det är bra att du visar respekt för... Ja, jag sover ändå på nätterna och då är ju den vaken. Mm. Så jag är ju längre chanslös. Go to sleep, dog, it's fine. Bara sov, det är ingen fara. Bara sov, bror. Sov, det är lugnt. Jag kommer inte bita av dig halsen. Sov, det är ingen fara. Mums. Vi ska fortsätta snacka med Thomas här. Och ni som lyssnar får gärna vara med och ställa frågor. Det är 72250 som är sms-numret. Skriv P3 och gör ett mellanslag. Miley Cyrus med Wrecking Ball i morgonpasset i P3. Vi har en väldigt spännande gäst den här morgonen. Han heter Thomas Backlund och han har valt att bo i skogen under ett vindskydd.
först och främst ska jag säga att de flesta sms som kommer in nu handlar om att folk vill veta vad räven sa. Vad säger egentligen räven? Ja, just det. Hens Ylvis ja. Stora världsplåga. Hörde du någonting från räven? Alltså han pratar ju, eller hon, jag hade en kommunikation, men det var ju liksom mer telepatisk. Med liksom. Blickar och ja, tankar. Väldigt mycket kroppsspråk. Jag förstår. Mm. Inte något ljud. Jag hörde ljud som kan ha varit räv. Ja. Typ, kan också ha varit orm. Ja. Var det morrande ljud eller? Nej, det var mer liksom så här, tjo! Ja, men då har ju de väldigt nära de här Ylvis med hur de har gissat. Vad bra, då kan vi lägga det åt sidan. Du, jag måste få fråga dig, en vanlig dag då i ditt hem i skogen. Ja. När du vaknar, vad är det första du gör då? Det första jag gör är att ligga och titta lite grann på utsikten. Utöver, det är ju väldigt ofta en utsikt över en sjö. Okay. Så kan man ligga och kolla, ibland kan det vara lite dimma. Så där, och så då känner du... Tänk att jag bor här, det här är så fantastiskt. Vilket bra val jag har gjort i livet. Jag har haft de bästa sjötomterna som pengar inte kommer i närheten av. Mm. Säg det till Zlatan. Okej, fortsätt. Förlåt. Okej. Jo, sen käkar jag ju frukost. Vad blir det? Bärmysli med vatten. Okej. Gott. Blir det som en slags gröt då, menar du? Eller? Nej, det är mer att jag häller müsli i min kopp, på med vatten, sen dricker jag upp vattnet och sen kan jag äta müsli. Då är den lite mjukare. Okej. Okay. Ja. För man kan göra sån här Davos-gröt, va? Då låter du stå över natten, så blir det som en gröt, va? Men då är myror attackerade. Ja, då är räven redan. Lägg ett lock på. Checka upp den. Lock. Ja, men bara tips, förlåt. Jag bor inte i skogen. Nej, så därför är det konstigt att du ska tipsa här, Kungsholmen. Jeez, okej. Okay. Dålig stämning. Okej, okay, så du checkar frukost. Sen? Jo, men sen går jag liksom upp. Jag brukar ta en morgonpromenad. Man kan ju lätt bli ganska stel av att sova på de här hårda plankor liksom. Ja, är det plankor? Ja. Men snälla Rara, har du inte liggunderlag? Jag har en jättebra ett liggunderlag. Men ändå, det är svårt, du kan inte ligga på magen, du kan inte ligga på sidan. Utan det är rygg som gäller. Ja, så det är bara rygg liksom. Skulle det vara för jobbigt att ta med sig en madrass ut? Nej, det är en relevant fråga. Min Davos-gröt, den var dum, men madrass. Ja, men vadå, om du inte går runt jättemycket så tycker jag att du hade kunnat ta det. Visst alltså, men om du ska vara på ett ställe flera veckor, absolut, då kan du ju ta dig den. Men hur länge brukar du stanna på varje ställe då? Ja, efter 5 dagar så börjar det krypa lite i kroppen. Okej, så du flyttar ganska ofta? Absolut. Men då får jag fråga lite detaljer kring det här när du går upp och går en promenad. Ja. Har du då bytt om... Och gjort någon slags morgon... något toalett. Som har med hygien att göra. Ja, precis. Eller? Ja, alltså det beror på. Man har ju sina favoritstunder på dygnet. Ja. Mina kommer ju lite senare på förmiddagen, så att säga. Men toalett görs. Ja. Men du behöver ju inte ha det. Nej, det hade jag ju inte innan flyttat skogen heller. Men du går ner till sjön då. Tänker jag mig. Nej, men jag vet alltså, för man vänjer sig vid sin egen doft liksom. Alltså seriöst. Bra, svett luktar fan gott alltså. Wow, dude. Och en sak jag märkte, när du känner dig väldigt ensam. Lukta på din egen svett. Vad händer då? Vad gör det med en? Det känns, i mitt fall så det luktar morfar liksom. Ja, men för den enda förnimmelsen jag har, längst jag gått ut och duschade, det var när jag gjorde lumpen, och då var det 2 veckor i fält, och man luktar ju inte, tycker man sig själv, efter 2 veckor alls liksom, då är det lugnt. Herregud, jag är gammal alltså krustpunkare. 2 veckor var vad typ, innebär krustpunkare? Ja, men det är mycket lager på lager, mycket skit, dreads, dusch är en styggelse och så vidare. Alltså vadå, jag tycker att svett, alltså för mig när jag känner så vissa svettdofter, jag bara ex-girlfriend, eller att det luktar liksom så 2001 lesbiska festivalen. Alltså det är så här, det är, jag har bara så här nästan bra referenser till det. Ja. Det är, man behöver inte vara rädd för lite svett. Nej, det är nice. Nej, gud, jag tror det är ingen här. Gud, vi jobbar på morgonprogram, vi duschar i stort sett aldrig. Så att det är inte det vi är ute efter. Vi är bara nyfikna på hur rutinen är. Ja. Så sen då när du har gått promenad, vad händer då? Vad är klockan nu ungefär? Jag brukar gå upp ungefär vid 9. Beror på, alltså tidigare på sommaren så är det så fasligt mycket fågelljud. Ja. Så du vaknar du kanske redan vid 5. Ja. Försöka som någon igen. Också, ja. Ja. Alltså, det har varit mycket lättare nu då. Mm. Men 9, går upp, tar en promenix,
Ja, sen käkar jag någon frukost faktiskt. Ja, betyder du ta en promenix? Går du en mil då eller bara strosa runt? Nej, alltså närmsta lilla höjd, kolla läget. Ja, vad är det du kollar då? Utsikt, djur. Det finns liksom mycket djur ändå som är aktiva sådär på morgonkvisten. Har du kikare? Tyvärr så har jag glömt att ta med den. Men är det inte jävligt fridfullt? För jag har suttit en gång vid en sjö på en sten och lyssnat på skogen. Har du suttit en gång vid en sjö på en sten? Ja, ja. Jag kommer ihåg att jag till och med pratade om det i morgonpasta. Bara så, gud, testa det, det är skithäftigt. Men ja, alltså, jag tänker att alltså, så här, skogen ger väl ändå sin egen form av underhållning liksom. Ja, alltså man blir ju bara hänförd bara att vara där. Mm. Det är ju en helt annan sak än att vara i liksom, typ som här, liksom rektangulära och raka linjer. Och, alltså det är bra för dig som människa, liksom. Som biologisk varelse. Men på vilket sätt har det gjort dig till en bättre människa, tror du? Ja, men det har jag aldrig påstått. Han är sämre, han håller på att bråka med rävar. Nej, men du indikerar ju ändå att det här är väldigt bra för dig. Och du skulle alltså, inte göra det månad efter som, månad. För dig, för din mage om man säger så. Liksom, jag var ganska stressad liksom, tidigare. Mycket så här. Man kan ha en klump i magen som man har vant sig vid. Konstigt nog. Men i skogen så finns inte den. Nej. Förutom att de räv ska käka upp dig. Ja, fast det är inte en stressklump. Nej. Det är liksom en annan... vad ska jag säga? Det är en mer naturlig rädsla, om man säger så. Som inte alls är lika jobbig. Men någon gång under dagen där då så sätter du dig och jobbar lite också? Eller? Jajamän, fram med datorn. Ja, har du vissa tider som du... Mm. Har du solcellsladdning? Solceller, jajamän. Ja, för det är fler som undrar hur laddar man datorn. Ja, solceller. Ja. Så då får jag ju... faktiskt, det absolut första jag gör är att lägga ut solcellerna. Ja, såklart. Så är det ju. Det är viktigt. Ja. Men vadå, har du täckning där ute om du ska skicka saker? Oftast. Ja, okay. Ibland har jag till och med 4G. Ja. Oh. Men du, när vi säger i skogen, Thomas, hur långt från civilisationen befinner du dig? Jag har ju hängt på Sörmlandsleden. Okej. Okay. Och den går ju runt i Sörmland så att säga. Ja, ja. Kommer ut, det börjar faktiskt i Stockholm och så går den ut genom Södertälje. Oh, mm-hmm. Så går den liksom runt i hela landskapet. Okej, okay. Så du är i närheten av den? Ja, på den eller väldigt nära den. Ser fint ut. Det är väldigt fint. Hörru du Thomas, du ska få lyssnarfrågor här efter nyheterna. Martin Garrix med Animals. Nu ska vi bolla över till Joni på Petra Nyheter här en liten sekund. Är det där, Joni? Ja, nej, det var inte jag. Det var väl Kakan. Ändå. Ja, det lät som att det var du också. men bara gör din grej du. Ja, här är rubrikerna nu. Lärares jobb med läxor får underkänt och få vågar vittna i Göteborg. P3. Men först, sms-lån fortsätter att skuldsätta unga. För andra året i rad hamnar rekordmånga hos Kronofogden på grund av obetalda sms-lån enligt en rapport från dem idag. Mer än var femte av dem som hamnat hos Kronofogden på grund av obetalda snabblån är unga vuxna. Det går trögt för polisen i Göteborg att utreda de nära 50 skjutningarna som varit där det senaste året. Och mycket beror på att folk inte vågar eller vill vittna. Sven Albin jobbar på länskriminalen. I de skjutningar där vi har överlevande så är det ju i stort sett genomgående tema att de är inte intresserade att berätta för oss vad de har varit med om eller vad de vet om de här skjutningarna. Utan de väljer att hålla inne med informationen och för att så småningom kanske hämnas på något sätt. Själva. Senast förra veckan hittades ännu en person ihjälskjuten i Göteborg. Den här gången i en trappuppgång i stadsdelen Angered. Men trots att polisen tror att det finns ett samband mellan de nära 50 skjutningar som varit i år så står flera utredningar still. Dödsskjutningarna har bland annat krävt offer så unga som 20 och 17 år gamla. Och för att undvika liknande situationer i framtiden menar Sven Albin att det är dags att utreda om man i undantagsfall ska tillåta människor att vittna anonymt i rättegångar. Reporter Fernando Arias. Svenska lärare jobbar på fel sätt med läxor. Det är enligt en rapport från universitetet i Oslo som Svenska Dagbladet skriver om. Här i Sverige får eleverna göra läxorna hemma, sen rättas de och lämnas kanske tillbaka. Medan man i Finland som ligger i topp när det gäller skolresultat internationellt följer upp läxorna och låter eleverna rätta själva.
Jonas Olsson har lämnat fotbollslandslaget inför mötet mot Tyskland imorgon och det är privata skäl som ligger bakom. Nu ersätter istället AIKs Per Karlsson honom. Och nu står alla klubbar i SHL bakom den nya europeiska hockeyligan. Alla lag köper in sig där och enligt Expressen betalar SHL drygt 1 miljon kronor för att få vara med. Och det avslutar P3 Nyheter klockan 8:30. Tack för det, Joni!